2018 ställde Nino Ramsby ut senast på galleri Mats Bergman i Karlstad. Då bestod utställningen av fotografier som bearbetades både digitalt och med penslar och färg. Nu är musikern, fotografen och konstnären Nino tillbaka på Karlstadgalleriet. Den här gången ställer han ut tavlor som enbart är målade. Några av motiven känns igen från tidigare utställningar och han har även använt sig av nål och tråd i vissa målningar. Nu är du tillbaks på galleri Mats Bergman i Karlstad. Det var några år sedan sist. Mm, 2,5. Ja. Exakt. Hur känns det att ställa ut här på hemmaplan? Det känns jätteroligt. Jag tycker väldigt mycket om Mats också. Så att, och sen vet jag ju att Karlstad-folket är ju väldigt måna om att gå och titta på konst faktiskt. Det är lite speciella tider nu. Det släpps ju in folk i omgångar i galleriet här och sådär. Hur har det varit för dig? Har du haft utställningar under sommaren och våren? Mm. I somras hade jag det. Så då kunde vi vara ute och jag hade konstnärssamtal liksom utomhus. Och så var vi noggranna med avståndet i själva lokalen och så. Men det är bara så, helt enkelt. Man får lösa det här. Och den här utställningen då, det är verk som du både fotograferar och målar. Den här gången är allting utgår från foto från början, alltså att motiven utgår från det, men det är måleri. Några är liksom mindre måleri, så kan man säga. Men allt är på duk och allt är, jag syr mycket i dukarna också för övrigt, liksom som ett slags måleri, som att jag är helt fascinerad av att sy i bilderna liksom. Och egentligen skulle jag vilja hunnit zigzacka mycket mer i varje bild, men ja. Så det är väldigt mycket multiteknik helt enkelt. Ja, det kan man verkligen säga. Det är det verkligen. Och de här bilderna som vi ser bakom här, de var ursprungligen fotografier, men nu har du gjort måleri av dem. Ja, det är många bilder som liksom är återkommande för att jag är lite fixerad vid något visst motiv, så att, som jag liksom målar om och om igen för att kanske lära känna motivet, kanske ett sätt att närma mig måleriet också. Mer och mer har det varit. Sen så har jag en sida av måleriet som är mer abstrakt. Liksom. Och det finns ingenting av det här ännu. För att det processas mycket. Men det finns, men det finns inte på utställningen än, om man säger så. Så inspiration, det finns det gott om? Ja, absolut. Det måste jag nog säga att det är nog inte, alltså någonsin, inspiration är nog aldrig något liksom, problem. Men alltså kraft och tid, tror jag, är det som krävs. Men inför den här utställningen då är det mycket, mycket måleri. Och jag har även då målat med symaskinen. Ja, just det. Och de flesta verken är nya, eller? Ja, det är det. Men många då, alltså motiv känns igen. Du kände igen några där. Ja, alla är nya. Det är ju väldigt många som uppskattar dina verk. Vad säger de till dig när du har utställningar och vernissager? Ja, vad säger de? Alltså, tänk om jag kanske inte kan återge i ord, för att jag liksom upplever nog att många människor känner massa saker och liksom att det kanske just är det de säger och kanske inte just alltid intellektualiserar bilderna. Fast många bilder ser många gånger ut som ganska symboliska fast de inte alls är det. För att jag har ingen
åtanke i att någonting ska vara en metafor för någonting, om man säger så. Alltså en fågel behöver inte vara metafor för någonting speciellt, ensam på en gata eller någonting sånt där. Men och liksom är inte, om någon människa har det så är det så, är det så. Men mitt syfte är inte att liksom planera att berätta någonting med bilderna. Nu var kanske inte det ett svar på det du frågar, men det är det jag kan svara. Det är det jag kan berätta om. Du låter helt enkelt motiven få vara motiv. Ja, jag gör det jag gör helt enkelt bara. Det kommer det som kommer. Och går jäkligt mycket på nyfikenhet. Alltså nyfikenhet kring vart jag kan ta mig någonstans. Vad jag kan skapa för bild. Om det känns nyfikenhet, om det ska bli ljuvligt, härligt att göra den. Liksom. Eller hur ska jag ta mig dit? Liksom. Äventyr kan jag tänka att det känns som, och ibland disaster. Det svänger upp och ner ganska mycket i någonting som egentligen kanske, vadå, varför ska det vara så dramatiskt att en bild ska tillblivelse ska vara en så stor upplevelse för en när det finns så mycket annat i livet som är betydligt viktigare kanske. Men det är ett sätt att, jag tror att skapandet av vad jag än gör, musik eller text eller bilder, handlar så mycket om att, för mig om att först finns det inte någonting. Och sen plötsligt finns det en låt, en tavla, en text. Och att någonting som inte funnits plötsligen finns, och att man under resans gång bygger det på något vis, både intuitivt och ibland med erfarenheter av vad man, hur man vill bygga ett bygge, så känns det, får det mig att känna att saker och ting är möjliga. Det är möjlighetsskapande, det vill säga jag kan påverka. Det får mig att känna som att jag kan påverka mitt liv, skapa någonting, är på något vis hoppingivande, möjlighetskänslegivande. Och en del verk, de jobbar du mycket med och en del jobbar du inte så mycket med. Det är känsla också där. Ja, det, precis. Det är så svårt att, man kan inte veta innan heller liksom riktigt var man landar eller vad det är man vill åt eller så. Så man ibland, alltså när det kommer till utställning, så får man ju stoppa ett visst läge, och det kan vara svårt för att, men om det bara är en tavla, det är liksom samtidigt, jag kan ju fortsätta på vissa av de här, sen kommer jag alltid på under tiden när jag börjar känna, men jag vill göra det här också, men det kan du göra, men du behöver inte göra det nu liksom. Så kanske någon hinner köpa den innan den är färdig. Är det några motiv som är nya för dig eller har... Ja, det är det nog. Det är många. Jag ser ett där är väl ni... Alltså, ja, de flesta skulle jag säga är... Det är landskapsväg och landskapsvyder. Ja. Inne. Det är svårt. Jag tänker nog inte riktigt så om de är nya eller inte. Den där vet jag ju. Och den där är också ett gammalt motiv, men liksom de flesta är